Läpparna. Kan vi få lite sån här trummor också? Ja, just det. Jag kan göra. Ja, det är flyktigt. Men var är det? Ja, de ligger på baskaggan. Vinnaren gav varje jurymedlem ett leende på läpparna och ett budskap att sjunga med. Det här framförandet ger en glädjefylld bomb av skratt i maggropen. Ett hopp om världen som en fantastisk plats. Med många musikaliska talanger och en tonartshöjning i internationell klass. Den här artisten med band ska ut och visa världen vart skåpet ska stå. Vinnaren är For President, Thomas Fågelholm. Stort grattis, Thomas. Nu vill vi höra låten igen, eller hur? Ja! Så nu får du ta upp dina musikerkompisar här på scenen så får vi höra vinnarlåten en gång till. Ska jag passa på att singa också? Alla ni övriga kommer ju tvåa. Och det är inte kört att komma till finalen än, som jag sa. Det ska utses wildcard. Så att möjligheten finns fortfarande att en till. Gå vidare härifrån. Det vet vi inte än, men vi vet strax innan midsommar vet vi det. Och sen vill jag också säga det att efter att Thomas har kört vinnarlåten en gång till så vill vi ge en blomma till er alla som har varit med och medverkat idag. Och det kommer ni att få där nere. Så att den här scenen är för liten för att ta upp alla på, så får lösa på det viset istället. Ni får komma dit ner så ska ni få varsin blomma. Men Thomas, varsågod! Continuous power to the war. All people, men and women, always mean something. Irish people wouldn't be exposed anymore. So I say it myself to find the safe. I hate when I hear that they mean nothing. Prejudices against some people continuing week by week. But I say they are always worth it. Some fine day to unleash them, to talk about their oppression will come to the end. Love and peace for all the people, love and peace for all the people.
Thank you very much. Tack så mycket. Tack så mycket och välkommen upp till Sundsvall i den 17 november. Eller den 16 får du komma. Dagen före. Ja. Jättestort grattis. Jag tycker också att vi ska ge alla som har varit med och bidragit till den här eftermiddagen en jätteapplåd. Juryn och ljudtekniker. Alla ska ha en jättestor någon applåd. Och Studieförbundet Bilda tackar er jättemycket för att ni kom och bidrog till att det här blev en sån fantastisk eftermiddag som det blev. Och som jag sa tidigare också, ta boka in den 17 november och det finns billiga tågresor så upp till Sundsvall. Ta bara drygt 3 timmar med tåget. Så. Hotell finns det fulla stan och kommer att bli en fantastisk final. Så den får ni inte missa. Och med det så tror jag att vi vill tacka för oss. Och alla ni som har medverkat kan gå bort till Torbjörn så får ni en blomma. Och fortsätt sjunga och spela. Så ses vi förhoppningsvis många av oss uppe i Sundsvall den 17 november. Tack så mycket.